Tåget ankommer klockan 12. Jag tänker, alltså finns jag. Hejsan. Hur är det? Ingen är perfekt. Jag har ingen aning om vad det kostar. Solen går i moln. Sol. Solen skiner. Soluppgång. Solnedgång. Ju. Det är ju imorgon jag ska åka. Jag hoppas att du lyckas. Lyckosam. Lycka. Lycka till.